Välkommen till digital andakt inför tredje söndagen i påsktiden. Temat är den gode herden. En av de tidigaste bilderna av Kristus är den gode herden som bär lammet på sina axlar. Den förekommer redan bland katakombernas målningar. Herden framställs som en räddare som skyddar sina lamm och vägleder jorden. Låt oss be. Gud, ge oss plats för vila och kraft att kämpa för livet på jorden. I Jesu namn. Amen. Jag läser ur Johannes evangeliet, kapitel 10, vers 11-16. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herde och inte äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Han är ju lejd och bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden och jag känner mina får och de känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren. Jag har också andra får som inte hör till den här follan. Också de måste jag leda och de ska lyssna till min röst. Och det ska bli en jord och en herde. Vi sjunger psalm 197 tillsammans. Låt oss be vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder,
liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Som vår
skriven.